Jag har fått julklappar. Och då vill man ju inte vara ofin än att då ska man ju prova sina julklappar. Pyjamas. Jag har fått kalsonger. Och så har jag fått några skönhetsprodukter. Vi börjar väl med att prova kalsongerna. De är ju lite juliga. Julen är över. Men den varar till påsken, som man säger. Det var inte direkt den största storleken, kan man säga. Du ska inte ha den där pyjamasen under då. Och då ska man börja med en mask, har jag förstått. Mask är vanligtvis det jag brukar använda när jag fiskar och inte till någonting annat. Men... Det är guldmask. Det är guldmask. Det är guldmask, mycket viktigt att säga. Kan du gå bort och fokusera på ditt huvud? Så. Hur mycket av det här ska man ha då? Hela påsen. Hela påsen. Det droppar ju. Mm. Det du ska ju smälla ut det. Ja, men hur fan ska man annars få på det här då, menar du? Och vad är det sidor i ögonen? Du ska inte ha det i ögonen. Nej, men det ångar ju upp i ögonen. Ja, då har man geggat in sig i det här så kallade saken som tydligen ska vara äkta guld i. Den ska sitta i vad sa vi? 20 minuter. 20 minuter, säger assistenten. Då följer vi hennes råd, så får vi se hur det här blir. Smörjan har suttit i trynet i 15-20 minuter, eller vad vi sa, och det ska nu grävas bort. Peel off mask. Peel off. Jag tänkte att man mjukar upp det lite först. Det känns lite stram. Hör du, mamma? Jag kan säga så här, det sitter som helvete. Kan inte jag testa? Din jävel! Fan, det kunde jag sagt innan. Skiten sitter ju fast i ögonbrynen nu. Ja. Hela näsan lossnar ju. Ni som tycker det gör ont att dra den ett plåster kan jag säga att det är ingenting mot den här jävla tortyren här. Det här går jag aldrig med på. Aj som fan vad det sitter. Just nu så känns ansiktet som en blandning mellan en rödlök och ett tomteblås. Vad är det här då? Det ser ut som såna här AD-droppar man fick när man var liten. Men det antar jag att det inte är. Man ska säkert skaka. Det är guldserum. Det är vad för något? Guldserum mot rynkor. Behöver jag det? Mm. Jaha. Ja, nu då. Och så bara... Va? En droppe. En droppe. En droppe. Halsen. Snacka om highlighter. Organolja. Och det är bra till... Påsar under ögonen och blå ringar. Och så skulle man ha det där. Under... Det blir lite mycket, va? Sådär. Det ska smörjas in. Det ska smörjas in. Och så lite upp här. Det ska upp där. Ja, vad ska jag säga nu då liksom? Att du är feeling fresh. Att I'm feeling fresh. Du. Sexy. Hon mår vi med damer i sexy. Sexy. För min egen del så känns det som att jag blev överkörd av en traktor över ansiktet faktiskt. Så jag vet inte hur bekvämt det där var egentligen. Ser ni någon skillnad? Blev det något bättre? Jag vet inte. Vi fick ju slått ihjäl lite tid i alla fall. Och nästa gång ni tittar så är det säkert någonting helt annat. Så häng med, vet jag. Ses nästa gång!